Okej. Hej allihopa. Hej och välkomna tillbaka. Som sagt, välkomna tillbaka till min Let's Play av Spyro the Dragon här på PlayStation 1. Och det här är nu. Och det här är del 8. Det här är del 8, det här nu. Videon är på nu. Del 8 är på det här. Och jag råkade. Men jag använde en fel handkontroll. Så jag tänkte i mitt huvud att jag spelar en Xbox 360-spel och det. Men det gör jag inte sådär. Okej, det här är den rätta kontrollen. Okej. Men i alla fall. Yes. Det är del 8 och det, ja. Och nu har jag en block. Nu har jag en block. Jag har en liten block här nu, ser du. Ja, en ritblock då. Så jag har en liten ritblock här, ser du, som jag skriver in, ser du. Så skriver jag in liksom att, och så bockar jag av då. Eller rättare sagt. Jag bockar för och det på klipp och det som jag har spelat in och det. Del 1, del 2 och så vidare och det, va. Så jag har min block och det framför mig här. Och så har jag listan liksom på vilka delar som jag har gjort och det. But anyways, nu ska vi göra tree tops. Ska vi göra tree tops, ska vi göra. Så där, rätta till det. Så, rätta till det lite med hörlurarna. Så. Så där. Ska nog vara bra. Okej. Det här banan. Det här är en av dem. Det här är en av dem. Det här är en av de här. Detta banan är en av dessa banor som jag hatar på grund och botten på liksom. För att du måste göra så många stora hopp på det. Okej. Du måste göra så många stora hopp på det. Och så måste du se till att du överlever och klarar igenom alla de här. Alla det här, this. All of this. Med att du ska hålla på supercharger, va? Se där på pilar det. Kolla. Så man ska hålla på supercharger det. På många av de här uppåtsbackarna det, va? Och själva nedåtbackarna också liksom. Nedåtsbackarna. Hur man nu säger det. Men det finns en liten svår parti. Det finns en svår parti på den här banan. Och det svåraste partiet som jag känner verkligen är på den här banan, Det är att du ska verkligen ta en redig sats. Det är att du ska ta en jävla redig sats och det. Och så ska du försöka komma över på en lite långt ifrån då, till en liten ö då, om man ska säga det så liksom. En liten ö då. Och där finns en drake då och rädda och det. Och så där finns ja liksom typ dina sista rubiner och samla upp det på det. Men den är så svår liksom. Jag har haft så jävla med bökigheter. Alltså jag har svurit och svärit. När jag har dött det flera gånger och det. Jag har använt väldigt mycket fula ord och det. När jag har dött det. På just på samma ställe där borta, så det. Så vi får se på det här. Vi får se på att vi får se på om jag kan klara av det här, så det. Vi får se på om jag kan klara av det här simpelt och enkelt, så det. Om inte jag kommer ha massa besvärligheter och jag kommer typ att svära och kanske möjligtvis kasta iväg handkontroller på tvn eller på väggen. Eller något sånt där.
Fuck you. Fuck you. Det sparas så det, va? Det sparas så det, va? Ja, det sparas, jo. Jo, det sparas. Okej. Okay. Jag sänkte lite gränser. Jag sänkte lite gryna lite neråt så det. För att jag tittade till mina, ja, jag tittade till på mina recordings då. Som jag väl har lagt upp på YouTube och det. Så jag kollade på mina inspelningar liksom. Alltså man hör ju mig. Man hör ju ändå så bra på mitt ljud och det. För att jag pratar genom en sån här mikrofon på ett headset här så det. Så det är inga problem med det liksom. Men jag tänkte ändå så liksom. Jag tänkte ändå så när jag väl lyssnar till och tittar på vid. Ja. Jag tittar tillbaka på mina Let's Play videosarna och det. Så då tänkte jag liksom att jag får sänka lite gryna på ljudet och det, på själva musiken framförallt liksom. Så jag gjorde det nu så där. Jag sänkte lite grann så där, två streck ner så där. Så det ska väl nog vara lite mer. Excellent, bättre. Om man säger det så. Nu dör jag. Nu dör jag i all ovinnlighet ner till botten av death. Yes. So fuck you. Ah shit. Take this. Två flugor på ett smäll. Vackert. Beautiful. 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 Här har vi lite. Där har man lite gömda rubiner. Och räddar vi vår första drake. Rescued Lyle. Greetings, Spyro. For an amazing tour of the treetops, don't just stop at one supercharge. Nej. Fan också, jag fallde ner igen till Doom. Men det gör ingenting. Det gör ingenting, jag har sparplats här sådär. Så det gör ingenting. Förresten, hur många rubiner är det här? 500 rubiner. 3 dragons då. Okej. Okay. Let's get down to business.
Så där är draken. Där är draken. Ser ni draken där? Ser ni draken och rubinen som är där borta? Längst bort där. That place. Där har jag dött. Ja, jag kan inte räkna vissa. Jag kan inte räkna hur mycket antal jag har dött och det. Hur mycket death jag har haft på den jävla stället, så det. Att försöka komma dit än, så det. Det är bara... Åh, yikes! Åh, yikes! Åh! Jag ska försöka... Jag dör igen. Goddammit! Goddammit! Nu dör jag igen. Fucking shit! Fucking balls! Jävla bollshuvud. Ah! Shit! Jag ska göra mitt bästa, sådär. Jag ska försöka göra mitt bästa här, sådär. Jag ska försöka göra det bästa av min kapacitet, sådär. Med den här banan, sådär. Jag ska försöka göra mitt bästa, som sagt. Försök igen. Try again. Försök igen. Yes, jag har den. Yes. Yes. Va? Hur kunde jag dö där? Hur kunde jag ens dö där? What the fuck? What the fuck? Hur kunde jag dö där? Ja, faktiskt. Kill myself again. Jag pruttar hem också samtidigt. Nice. Jag pruttar ut av ren frustration, så det. Eller någonting. I don't know. I don't know. Jag vet inte ens vad jag säger längre. Åh, jag skulle ha gjort det där. Åh, fuck. What the fuck? Det glitchar. Det buggar sig. Trädet buggar sig, ja. Det är som jävla... Det är som jävla håla på trädet. What the fuck? Ah! Yes! Yes! Oh! Yay! Yay! Oh. Yes! Halleluja! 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 Yes! Jag gjorde det! Fuck yeah! Fuck yeah! Yes! Första försöket också! Fuck yeah! Första try! First try! Jag gjorde det här shit! Jag kammade hem det här! Jag kammade hem vid det här vinsten! Fuck yeah! Fuck yeah! Yes! Fuck yeah! Fuck yeah! Piece of shit. Woo!
rescued yet. That was quite a ride, Spyro. You've learned a lot since you were a young glider. Yeah, well, you could have found an easier spot stuck. No. Jag gjorde det. Fantastiskt. Fantastiskt alltså. Fy fan vad jag är bra. Alltså jag är så jävla... Ja, jag är så jävla stolt. Jag finner inga ord på mig själv sådär. Jag är så jävla stolt över mig själv sådär. Det var jag som gjorde det själv. Det var jag som gjorde själv. Jag gjorde allt det där själv. Jag gjorde allt det där själv sådär. Av viljekraft sådär. Jag gjorde allt det där för mig själv sådär. Viljekraft sådär. Power. Hej ho! Ah, you piece of shit. Take this. Take this too. Ah, man ska ta sats och det. Jävlar, man ska ju ta sats och det. Just det, det är ännu sån där vad heter det? Det är ännu sån där så här stark låda så det förstöras det. Jag har nyckel, boom, open där. Rescued Isaac. Spyro, if you jump at the end of a supercharge ramp, you can really go far. I'm all over it. I am all over it. Ja, dags att supercharge här nu. Dags att springa. 1, 2, 3. Spring! Spring, Spyro. Whoa. Yes, very nice. Very nice. 25? Det fattas 25. Åh, där borta ja. Åh, just det ja. Den fienden ja. Åh, just det ja. Den röda fienden ja. Just det ja. Ja, just det ja. Han droppar ju en 25 rubin ja. Just det ja. Åh! Ah, fucking shit. Ah! Jävla bajshög. Jävla bajshög. Fuck. Shit. God damn it. Fuck this. Nej. Fan också. Fuck. Fuck. Ah.
Mina händer svettas också. Mina händer till och med svettas till mig. Vad fan också? Kom igen nu. Kom igen, Spyro. Du gjorde det här förut och du kan göra det igen. Nej. Fuck. Fuck. Men vad fan? Jag börjar bli frustrerad. Fan. Fuck. Fuck shit. Nej. Nej. Fan också. Jag gjorde det. Yes. Fan. Fan vad gött. Äntligen. Fan. Okej. Kom här, jävla piece of shit. Kom hit, piece of shit. Jävla piece of shit. There. Okej, there. Holy shit. Holy shit. Woo. 503 dragons. Allt skit. Jag har samlat allt skit på den här banan. Woo! Woo! Oh my god. Fy fan. Fy fan för den banan. Åh, fy sata för den banan så det. Yikes. Home, Terrace Village är klar. Misty Bog, Tree Tops, Wild Flight. Så allting är på 100% nu. Så. Yeah! Yeah! Let's do this. Metal Head. Here we go. Boss fight. Metal Head. Hopp. Confronting Metalhead. Konfrontera Metalhead, bitches. Boss fight. Boss fight nummer 4. Och Spyro slickar om sina tassar och gör rent på sitt huvud. Spyro ordnar till sig med sin frisa och det så då. Yes. Hörru, har ni fan uppgraderat er eller? Va? Ni mår ha uppgraderat er till att ha på er full rustning och det. Men det kommer inte stoppa. Det kommer inte stoppa till Spyro ändå så det. För Spyro har så jävla starka horn som en älg så det. Precis, that's right. Spyros horn är lika starka som som älgarnas horn då liksom. Thank you.
Ah! Ursäkta om jag hostar och snuvar mig och det liksom. Jag måste liksom hosta så där liksom och så snuva mig liksom till och det så jag får bort all gegga och det så. Eller försöker få bort det liksom för jag, ja, det kan samla upp sig på mig liksom någon gång så. Då måste jag med redighet nog att försöka och hosta bort det liksom. Eller att jag snyter mig eller ja, något annat så det. Bara få ut ur system bara. Rescued Sadiki. This big robot is all charged up to meet. Attacking the power pole should disrupt its power supply. Så man ska koppa av själva strömmen eller själva källan som den får ifrån all ljus och det. El ifrån då va? Det är vad han säger då. Okej. Okay. Nej, inte hoppa ner hit. Nej. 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 Nej, det var fel väg. Fan. Ah, det var fel väg. Fucking shit. Fuck you. Okej, okay, här är det, här är resten. Här är resten av sakerna och rubin och det. Och så finns det en guldnyckel också. Det finns en guldnyckel att samla på här, ser du. Här är det golden key. Där är den. Åh. Nej, ah. Så ja. Ah, så. Åh, disgusting. Åh, oh, så so disgusting. Jag rapar det. Okej, okej, jag har samlat hittills har jag hittills så har jag samlat upp mig alla rubiner och det ser du på banan. Här är bossen. Here's the boss.
Ja, där sticker den iväg. Där stack det monstret iväg. Och porten och dörren stängs bakom det också förresten. Det är värt att påpeka. Och de här bossfighterna, alltså själva de här bossfighterna. Vad heter det? Alltså själva de här bossfighterna. När det kommer till Spyro-spelen, när det kommer till Spyro-spelen och det va? Så är det att många bossfighter mycket antal då va? Mycket antal av bossfighter på Spyro-spelen då, generellt då är väldigt lätta att besegra och det liksom att de är inte så svåra att liksom döda det va. Bossfighterna på Spyro-spelen och det, de är liksom A till B liksom. De har inte liksom så här komplexa attackmönster liksom. Så de är ju rätt så bra, väldigt lätta att besegra och det så där och klara av det. Det var rolig. Bossen kastade iväg fienden och ja, bossen dödade sig rent av på sig själv så där. Genom att kasta fienden på själva den som tillförser ström på bossen liksom. Den var rolig. Den var bra. Den var skön. Den var rolig. Yes, alla rubiner. Yes, alla rubiner och det ja. Yes. Alla rubiner och så alla drakarna. Jag har räddat alla drakarna. Ja, det var bara en drake. Ja, det var bara en drake här ändå så där. Eller på den banan så där. All right, Beastmakers värld är fullt ut 100% klart här så det. Alla rubiner och alla dragons. Nice. Då går vi till nästa värld. Direkt. Cray the Balloonist. Wow, that was quick. I barely had a chance to patch that leak. Jump in the balloon and I'll show you the Dreamweaver's world. Oops, jag råkar trycka fel knapp där. Så här kan man se då av värld 3. Dreamweaver's värld. Vilken värld är det här då? Ah, vad dum jag är.
Vad dum jag är. Det här är ju... det här är ju värld 4, ja. Ja, just det. Jo, just det. Jo. Om man tittar på ordningen här, va? Om man ser på ordningsföljden här, va? Här står det värld 1 då. Värld 2. Och sen kommer Magic Crafters värld. Värld 3. Och sen så är det den här världen. Så är det det här världen. Värld 4. Så Dream Waivers, det är värld 5 då. Okej, så Dream Waivers är värld 5 då. Okej. Here we are. Save state. Så där. Nu har jag sparat en save state. Och kan jag ladda här, så du. Så. Det här var del 8. Det här var del 8 av Let's Play Spyro Dragon. Så. Om ni gillar den här delen så ge gärna en liten like, ge gärna en liten tumme upp så det här video. Det uppskattas. Lämna gärna kommentar så det under den här videon. Ja. That's it. Glöm inte att prenumerera också så där. Glöm inte att prenumerera också. Glöm inte att prenumerera också så där. Om ni inte är redo att prenumerera på min YouTube-kanal och det. Så när ni prenumererar så trycker ni på den lilla klockan där nere så där, den lilla bjällan och det så där. Så ni får alla notiser ifrån mig och det när jag laddar upp nya färska videos och det på min kanal och det. Det är helt valfritt. Det är helt valfritt att prenumerera så det. Okej, det är helt valfritt att prenumerera och det så det. I'm just saying. Jag bara säger det. Okej? Jag bara slänger ut det så det. Ja. Ja, men jag får tacka så mycket. Jag får tacka så mycket att ni har kollat på det här. Ni kollar på den här delen. Thanks for watching. Tack så mycket för att ni har kollat. Som man säger det.